Oops! Blev föreläsningen du spelat in lite längre än vad du tänkt dig? Om den finns på Play så kan du väldigt enkelt göra kapitel i den. Och det kan underlätta för dina studenter att ta sig an materialet. Och de här kapitlen, de kommer att funka oavsett om du har länkat till den eller om du har bäddat in den. Du behöver själv också vara på Play och du behöver vara inloggad och du behöver vara på föreläsningens sida. Och då tittar du här nere under filmen så finns det en pil där det står åtgärder. Och här klickar du och väljer redigera. Och sen väljer du att gå till fliken tidslinje. Sen gäller det att hitta rätt plats i filmen för det första kapitlet. Här tycker jag det smidigaste är att först klicka för jag vet ungefär vart det ska vara. Och sen faktiskt spela. Så ska vi titta på de här tre sätten att spela in på. Där ska jag ha mitt första kapitel, så där pausar jag. Och sen så klickar jag på den lilla flaggan här nere för att lägga till ett kapitel. Play hittar automatiskt den bilden som jag pausade på. För mig var det ju väldigt smidigt att jag faktiskt hade en rubrik här. Men jag ska även lägga till en titel, så jag kallar den för Filma med mobilen. Om jag vill kan jag skriva en mycket längre beskrivning och de här beskrivningarna blir sökbara. Men jag nöjer mig med detta och så väljer jag att spara det här första kapitlet. Och sen gör jag ytterligare kapitel på precis samma sätt. Och här sparar jag mitt tredje kapitel. Hade det nu varit så att jag inte är riktigt nöjd med hur Play hittade de här bilderna, och det kanske inte riktigt var här, så går det också att ladda upp en egen bild. Men jag tror egentligen att jag är helt nöjd så här. Och jag har mina tre kapitel svarade och då väljer jag bara se i spelare för att se hur det kommer att se ut för studenterna. Och så här kommer det att bli. När man kommer in på den här föreläsningen så finns det en liten meny här uppe. Och det är bara att klicka på den och välja vilken del av föreläsningen man vill gå till.